Ja, hér er lust alla að fóa lusin á ideologi og heimspolitik og ég ætla að fóa til að síða tekur hugsan om það núverandi amerikanska forseta, Barack Obama. Hver haldar þið om hann? Torbjörn, hver heldur om Obama? Ja, men alltså vet det som vi då upplever i akkurat då i tio först en Ronald Reagan som vi finner att en mästerlig hetsch och diskan i USA med sig. Jag vet att Elle Breckman är vi fanklubb av Jordan Johnson och Dager. Men alltså det som man säger ändan är filmen visar Mr. Chance. Harry Peter Sellers säger vad det hörs lagloten är en halvbojt i gastnären som knappt har blivit fortsatt. Och då kommer man på det nöja honom. Det är det grunden av Ronald Reagan. Vad är det som händer med Ronald Reagan sidra? Han knusar den amerikanska budskapen sånt då. Vi är så en idiotiska medlemmar skattepolitik. Och det enaste som händer av heimspallen med han sidra, det är att Mr. Gorbachev, alltså Mikhail Gorbachev, han öppnar det sovjetiska politiska kloacherna. Och här var ju inte innan, för jag var bara i vakuum. En skrall, tank, skall. Och till fältervis är Ronald Reagan, alltså fortsätter då. Detta hände så fram vid Bushen och Clinton runt i Andrea Lysen till landet som fick nöklunda kilo på den amerikanska budskapen nöklunda. Och så kommer Barack Obama. Hvor arveren at han av Bush, som Barack Obama kommer vi lese i en blei i det, at han røyde nå å gjøre en atlan fyrir hvordan han skal få Amerika opp av Rachel i 2020. Så ytla det fær. Og verreløgjen, altså det mest paradoxale i ødlun er det at det som vær, altså Sjálfur heksakjætlen og hóaheimn og sjálfur Breckmann og sunnært og Kína og den kinesiske kommunistaflokkren er og i grunden er retningsplantjen sjálfur USA i dag. Hei Kína ikkje har kjæpt öllu sin landsbrøvna som den amerikanske rujtisplantjen hefur lett i ut, så hei Amerika veri færi av Ørmdarhus. Og det er rettelig fantastisk. Är att en kommunistisk stat nu helter i sin kapitalistiska supervälten och Ola Breckman uppgör i Sjövamal. Ola, kan du ta oss affärerna från Reagan till Obama och Twitter version? Ja, det ska jag göra. Ronald Reagan kom till och i en av där man har haft största vattnissen och halvt i Sjölver, nägrant tog som fortsätter, han är att Jimmy Carter. Inflationen i USA, hon var 20%. Arbeidsløse var 20% og alt annet her etter. Da Ronald Reagan leger fra seg, da var underskottet av fudgerlovene minket alvorlig. Arbeidsløse sælger mittelig svart, som jeg hadde vært nok sånn, tror jeg, da var vel gjort årsøkt om hatta handaparten av politikken til Ronald Reagan. Og etter tredje, oljeprøyseren, at han var en avtale mittelig Ronald Reagan og arabiske kjærkfamiliene, var færre ned i en trygning av tog han var åren, og det var det som bjerget i Vesterheimen. Her omframt har Ronald Reagan tvåfaldet utrustning til de amerikanske hermene, og det var under vekten av tog motstøvende at den kommunistiske kasteren i Østeuropa skrattet og rann tommer ut i Østersalt og annet. Men til glede til å høre at en mann som Torbjørn nå kan ta seg om tomleikan i kommunismen. Det virkelig er godt. Det gleder jeg meg i hvert, det må jeg si. Annars, og hva synes du om Obama? Ja, altså Obama, det er gode vi Obama, det var det at han pregvei er at Amerika er ivalest det minst rasistiske land i verden. Annars har en svarter aldri vært valgt av dem og kvite til å være fortsatt. Jeg kan ikke umynda meg at tyskeren hadde valgt en muslim som rydiskansler. Han forbarmer seg, altså, og forbjøver tog, men altså, tog jeg aldri kunne umynda til det. Og til det kommer til Obama, så er det her tre året, at han løver en underskott i amerikanske statskassen på 1,5 billion dollarer til 25% av de amerikanske fudgerlån. Og til han nytter ikke nå tre året at ble vi at gjøre gamle borskilt. Jeg mener at underskottet var 100 milliarder dollarer da Bushen slepte.
han var særlig oheldig, det må jeg si. Han kunne ikke se det 2 år sammen uten å benda bæg i skarft og alt det der. Til Torbjørn-tverken i alle rørene, så Torbjørn er pura samtrum. Og Obama hei akkurat her motsatte gavene, han tog det fantastiska vel att snacka. Och tog sitter han här i det till stora avlucker för det amerikanska budskapen och är i bänken för det till stora avlucker för det till västerländska demokratier och allt det virus som vi har haft. Jag har haft det sådana här årene. Torbjörn Jakobsen och Al Breckman, tack för att du kom i på allt och tack för att du har sett kolor och tjärtjur för att du har tack för det. Tack.